Jag har en rektangels area som är 280 kvadratcentimeter, Jag ska bestämma rektangelns sidor. Jag börjar här med att bestämma ett uttryck för arean. Arean för, för den här figuren det är den sidan multiplicerat med den sidan. Så x parentes x adderat med 6. Så det här är ju ett uttryck för area. Jag skulle kunna skriva om det här uttrycket, area. multiplicerar in X här så jag får X i kvadrat plus 6 stycken X. Och skriva på det där sättet också som beskriver area. Sen när jag har gjort det då är det bara att börja räkna. För då kan jag sätta arean här. X i kvadrat adderat med sex stycken X. Lika med de här 280 kvadratcentimetrarna som jag visste att arean var. Och så subtraherar jag 280 från båda sidor. Så får jag X i kvadrat plus 6X minus 280 är lika med noll och sätter på pq-formen och löser så får du att x är lika med minus 3 halva koefficienten före x med ombytecken så det blir minus 3 plus minus roten ur 3 i kvadrat som är 9. Vi kan skriva 3 i kvadrat här. 3 i kvadrat och så sen blir det plus 280. Så där. Så här får jag att x är lika med minus 3 plus minus roten ur 3 i kvadrat som var 9 plus 280 det blir 289. Och 289 det är en jämnt kvadrat det är 17 i kvadrat blir 289 så vi får att x är lika med minus 3 plus minus 17 här. Och Sen är det så här att negativa x är orimliga. Och Anledningen till att vi inte kan ha några negativa x Det är ju det att det här xet beskriver ju sidlängden på en rektangel. Och längdor, Längder är alltid positiva. Så Vi får här då en lösning som är då minus 3 adderat med 17. Minus 3 adderat med 17. Och det här då, minus 3 plus 17, det är 14. Om jag skulle ta minus 3 minus 17 här så blir det ju minus 20 och det är ju negativt, så det försvinner. Så här har vi eh, vårt x-värde, så det betyder att den här sidan här, den är 14 cm. Och Den där sidan den är 14 plus 6, så den sidan är 20 centimeter. Så för att skriva ihop det här då svar. Sidorna på rektangeln är 14 centimeter och 20 centimeter långa